5, 4, 3, 2, 1, start. Start 80. Höger 2 plus. I vänster 5 minus halvlång. Förbi vägskäl, grön. Och höger 5 plus. Som öppnar och nyper 150. Höger 3 minus. Till vänster 4. Som öppnar upp. Till vänster 6 halvlång nyper 2 plus. Höger 5 lång. Som nyper 2 plus lång. I vänster 3 minus. Grön 80. Vänster 3 minus. 60. Höger 6. Höger 6 och höger 4 plus 150. Vänster 3 plus halvlång 60. Höger 4 och vänster 2 dike ytter 100. Grön 80. Höger 3 som nyper minus över grön. Halvlång 80. Höger 2 plus stenytter. Till vänster 3. 60. Grön till höger 5 minus över grön. Och höger 6 över grön. Håll in, pass upp vänster 4 minus. Vänster 6 över lyft. Kings 150 förbi vägskäl. Litet grön vänster 4 plus. Till höger 3. 80. Vänster 4 minus över grön. 80. Grön till grön. Och höger 6 minus 100. Och vänster 4 som öppnar och nyper. Till höger 3 plus. Som öppnar över grön. 120. Grön till höger 5 minus 100 och vänster 1 i vägskäl. Kings 150. Höger 2 minus upp över grön. Vänster 5 150. Grön dubbelvarning vänster 2 minus. Höger 4 upp över grön 100. Håll mitt över grön. Vänster 6 100 över långt grön. Och 150 efter det. Vänster 6 minus som nyper något över grön. Och höger 5 120. Litet grön, höger 6 plus, pass upp vänster 2 plus. 80. Höger 5 som nyper 4 minus, omgående höger 1 i vägskäl. Pass upp, vänster 5 genom bro och höger 4 plus. Vänster 5 minus 200. Lucka och vänster 2. Till vänster 2 igen. I öppen höger 1. Ett vägskäl 80. Höger 5 dubbelvarning, vänster 2 trångt genom mål. Bra.